Ja, då var det bara det roliga med inkallning kvar. Chip, kom här nu! Kom här killen! Chip! Här! Ja, det gick ju jättebra efter andra stöten nu. Han har skällt på den där i 1,5 timme och här har han väl stått i runda svängar 35 minuter kanske. Men älgen stod kvar där så att nu gick han ner i vattnet igen. Så att ja, vi får fortsätta. Jag återkommer. Tack och hej.